Hej! Hej! Välkomna! Maja. Tyra. Hej. Maja. Theodor. Hej. Alltså här på labbet så forskar vi på blodkärl. Hur de bildas och hur de fungerar. Vet ni vad blodkärl är eller? Nej, inte riktigt. Nej. De här små rören i kroppen som transporterar runt syre och näringsämnen till alla organ i kroppen. Och de transporterar också bort avfallsprodukter som cellerna gör sig av med. Och det finns blodkärl i princip alla organ i kroppen. Men är det det du jobbar med? Alltså jag specifikt, jag jobbar med blodkärlsbildning i cancer. Alltså i tumörer. Så vill du se lite grann vad vi håller på med här? Så här har vi en liten tumör. Alltså, och en tumör det är ju en klump med cancerceller som man börjar dela på sig och växa okontrollerat. Hur kollar ni på det här? Alltså det vi gör är att vi har den här tumören då, som vi kan kolla på här. Det ser ju inte så jätteroliga ut. Men det vi kan göra med de här att vi lägger dem i en liten behållare och fryser dem i torris så här. Varför lägger vi ner tumören i sinken? Ja, det är för att den ska frysa till så att den blir hård. Och så kan vi snitta den eller skiva den i jättetunna lager. Okay. Och så kan vi liksom färga in den och studera strukturen av blodkärlen och så. Varför gör den det? Det gör vi för att vi ska kunna studera hur den växer. Och se hur kärlen i den här tumören ser ut. Så man kan se det? Ja, det kan man se i mikroskopet. Det har vi ett annat rum här borta. Vill du se eller? Ja, gärna. Och här har vi en bild på ett blodkärl då. Och här ser ni faktiskt blodkärl som har växt in i en tumör, så som den tumören som vi såg där ute. Och det är ju jättebra att vi kan studera dem på det här sättet från alla vinklar för att liksom förstå hur de bildas och hur de växer. Så det är en jättebra maskin som vi använder jättemycket. Vad är det ni vill komma fram till? Slutmålet det är väl att försöka se och få så mycket kunskap om det här som möjligt. Och förstå hur blodkärlen växer och hur de fungerar. Och också se om det är möjligt att hitta några droger som till exempel hindrar blodkärlen för att växa in i tumören. För då stryps ju försörjningen av syre och näring och tumören dör. Hej, är du Dick? Ja, hej. Hej. Hejsan. Hej, Dick. Theodor. Hej. Här inne på labbet så jobbar jag med flera olika forskningsprojekt. Ett av projekten som vi studerar är att titta på förändringar av hjärtats klaffar. Och förändringar i hjärtats klaffar kan leda till förstorning av aortan. Okej, men vad är en aorta? Aortan är kroppspulsådern som förser kroppen med blod. Jag har några bilder jag kan visa åt er. Ja. Här har vi en bild på hjärtat och aortan. Här till vänster ser vi hjärtat. Och längre upp här har vi själva aortan. Och däremellan sitter klaffarna som jag nämnde tidigare. Normalt sett så har man tre stycken klaffar som vi ser på bilden där. Och vid den här missbildningen så kan man få en ihopväxning av två av dem så får man bara två klaffar. Den här missbildningen drabbar ungefär 1-2% av befolkningen. Vilket då kan leda till en förstorad aorta. Här har jag en bild som till vänster ser ni hur det kan se ut i ett normalt kärl och normala klaffar. Och till höger så har vi en sjuk klaff. Vad kan det leda till? Det här sjukdomsförloppet kan då orsaka förstorning av aortan. Jaha. Och då kan det se ut så här. Här har ni en normal aorta. Ni ser den är väldigt symmetrisk, rak och lång. Och här har vi tre olika exempel på hur man kan få den här vidgningen. Varför är det farligt? I det här tillståndet så kan aortan växa så mycket så att den spricker till slut. Oj, men vad händer när den spricker? Om den väl spricker så dör man i ungefär 50-90% av fallen. Om man inte kommer till sjukhus omedelbart. Men är det här du forskar med? Det är det här jag forskar med. Det vi gör är att vi får vävnadsbitar som blir över från operation. Från de här normala aorterna och även från de aorterna som är förstorade. Okay. Men vad gör ni med det sen? Det jag gör är att från de här vävnadsbitarna så plockar jag fram generna. Som jag analyserar med ett speciellt instrument. Ur de delar av aortan som Dick får från operationen plockar han ut gener eller arvsmassa. Sen lägger han gener från olika personer, friska och sjuka, i en liten låda med många små behållare. Och därefter för han in den i en maskin som visar hur de olika generna fungerar, eller uttrycks, som forskarna säger. Så i den här plattan så rymmer vi patienternas gener.
Och med ett speciellt instrument som är kopplat till det här instrumentet så kan vi se hur mycket av generna som uttrycks. I det här fallet har vi en gen som uttrycks väldigt mycket hos friska patienter, medan de sjuka patienterna har lite mindre av den här genen. Okej, men vad gör ni med det här sen? Just nu så har vi pågått ungefär 1,5 år med det här projektet. Vi räknar med att det tar 4 till 5 år att samla in tillräckligt med patienter för att få ett stort underlag. Okej, men hur kommer det här se ut i framtiden? Inom en 5 till 10 års period så kommer det bli läkemedelsbolagen som tar över det här. Om det är någon gen som ser intressant ut och kunna påverka sjukdomsförloppet. Och då får de ta fram läkemedel som antingen trycker ner en gen som uttrycks för mycket. Eller som i det här fallet så är det gener som uttrycks för lite och då får de hitta ett ämne som kan kompensera för den här genen. Okej. Hanna? Ja. Hej, Theodor. Hej, Tara. Hej, Anna. Jag forskar om åderförkalkning som är en typ av sjukdom som finns i kroppens blodkärl. För när man har för mycket fett och kolesterol i blodet så kan det vandra in i kroppens kärlväg och ansamlas där. Så här kan det se ut när fettet har vandrat in i kärlväggen. Då bildas det en ansamling av fett här som vi kallar plack. Och det är egentligen en förträngning av blodkärlen. Men det här fettet kommer också skada blodkärlen. Och då skickar de ut en signal till kroppens immunförsvar som ett litet rop på hjälp. Och då kommer de här vita blodkropparna, som immuncellerna som finns i blodet, att vandra in i det här placket, fettansamlingen. Så här kan vi se fettet och de immuncellerna som kommer från blodet. Problemet är bara att de här cellerna gick ju egentligen in i placket för att läka den här skadan. Men fettet som finns där aktiverar de cellerna och gör att de producerar skadliga molekyler som gör att det bildas en inflammation och gör saker och ting värre. Okay. Så det här är en jättelång process, det tar flera år. Och det här placket bara växer och blir större och större. Så till slut så täpper det till hela blodkärlet. Eller kan det täppa till hela blodkärlet. Och då stoppas blodflödet. Eller så kan det spricka. Och de här små bitarna som finns inuti placket kan de åka och täppa till blodkärlen någon annanstans i kroppen. Och händer det i hjärtat, då blir det en hjärtinfarkt. Och åker de upp och stoppar ett blodkärl i hjärnan, då blir det någonting som vi kallar stroke. Okej. Okay. Och det är den här inflammatoriska processen som vi är intresserade av och som vi forskar om här. Okej. Okay. Och när man får en förträngning av den stora halspulsådern som förser hjärnan med blod, så går kärlkirurgerna in och skrapar bort det. Och då får vi det materialet för att analysera. Och då ser det ut så här. Usch. Och det här svarta som ni ser här, det är det placket som jag visade på bilden innan. Och för att kunna analysera det och se vilka celler och molekyler som finns där, så måste vi skiva det i supertunna bitar. Och det gör vi med hjälp av den här maskinen. Okay. Så då har jag redan tagit en bit av det här placket och fryst in det i det här vita infrysningsmediet för att lättare kunna skiva det. Och så är det en kniv här, så för man det här över kniven. Och så kan man ta upp det på ett mikroskopglas. Så här ser vi ett av de här snitten som vi precis tog. Och här har jag färgat in fettet rött. Så allt det här röda är det här fettet som ansamlat i kärlväggen. Och de lila prickarna här är de här inflammatoriska cellerna som vandrade in från blodet. Som ni kanske kommer ihåg, att först för att försöka läka, men som sedan orsakar mer skada. Och vi försöker då ta reda på vilka slags skadliga molekyler som de producerar. För att förstå vilka det är processer som pågår i det här placket, så kan vi titta på cellerna lite närmare. Mm. Och allt det blåa här är de här inflammatoriska cellerna. Mm. Och här har vi då identifierat 2 olika typer utav molekyler som de producerar, som man kan se i rött och grönt. Och målet är att vi ska kunna identifiera fler utav de här, av de allra viktigaste i den här sjukdomsprocessen. Okej. Hur lång tid kommer det här att ta? Vi tror att det kommer ta oss ungefär en 10-årsperiod att hitta de här viktiga molekylerna. Och sen kan ju då läkemedelsindustrin tillverka terapier för att behandla mot hjärtinfarkt och stroke. Okej.